switch over to Swedish now. Can just talk about starting off with four birdies in the first six holes and your round. A bra start, satte en bra putt för par på 10 mitt första hål och sen lyckades jag köra bra wedge på både 11 och jag gjorde birdie på 11 och bra putt på 13 och sen chip igen putt på 14 för birdie och sen bra wedge på 15 igen, men ja, överlag väldigt nöjd. About not being a stranger with this course, on what you like about this course and how it suits your game. Det är en av mina favoritbanor på touren. Jag tycker det här är en av de bättre tävlingarna vi spelar på hela året faktiskt. Banan är i grymt bra kondition. De tar väldigt bra hand om oss här. Och sett på greenerna är ganska, de är inte så mycket ondulering och väldigt snabba. Så sätter du lite puttar i början så känns det som att du kan sätta en del puttar. Så det är bra. And great start this morning. Is your body feeling rested from your break? Ja, jag har haft 5 veckor ledig, så var kul att börja igen. Det var skönt att vara ledig. Jag har varit 2 veckor i Sverige och 3 veckor hemma i Augusta. Så ja, det är kul att vara igång igen. Thank you. Thank you.